under hösten som har varit så var hela teamet iväg på långhållskurs. Jag klipper in lite grann utav det här före vi går över till dagens video. Jag har fått plastbäddar hit och sådana saker, men skjuter ju 2 cm på 100. Ja, det är bra. Ja. Eller bussan gör. Sen är jag bak. Över! Henrik, du ska plocka bort ett däck. Det skulle jag göra. Nej. Någon annan. Ja. Den är något högre, men jag tänkte nog. Rätt klockan 6. Det var 850. Ja. Och så 200 tändhatt då. Och det var väl, vad kostar de? Jag vill bara ta det med en krona cykel. Klocka 4. Så det blir billigare. Tuggar iväg, det är en halv. Men det är för att, ja. Det är om det ska ha någonting som är bra. Men det är ju värt när man skjuter mycket. Ja, verkligen. Och vi är ju 4 som gick ihop och köpte. Ja, pressar har vi 4 stycken, men krutdoserar och sådana saker har vi. Jag hade en anläggning och Marcus hade en eller två och Henrik hade ett par, så då byggde vi ihop allt på ett ställe. Så hemma i Henriks garage då. Ja, men gud, så roligt, trevligt. Ja, ja, visst. Och då har han en liten testbana uppe i skogen så vi kan göra laddsteg. Det funkar bra. Och så får man lite... Ja, socialt umgänge, lite sällskap. Så är det, absolut. Och så jagar vi ju ihop och lite sådana saker. Så det funkar bra. Ja. Vi är också, vi är klara. Ja, gör ni som ni vill. Ja. Tacka. Bra arbete. Ja, absolut. Ja, jag menar det. Ha det bra. Ha det bra. Hej då. Hej då. Det här var tunga. Vad tog den nu? Såg inte indikation alls på den. Ask på ask på ask på ask. När jag inte såg så skulle jag gissa väldigt lågt. För det är ganska fred. Titta på den här nu. Yeah.
ska vänster. Fan, jag tappade ju i boxen. Ja, någonstans hanter. Ja, det klingar bara. Och du då? Klockan sex. Du flyttar vallen. Mm. Han blev lite mindre nu. Aj! Fan! Så. Den upplevelsen var väldigt speciell. Vi hade skitkul den helgen. Jag sköt min 300 BSM. 100 skott i axeln, det kändes efter helgen. Redan när vi åkte upp så hade jag sökt inköpstillstånd på ett nytt gevär. En Hova 1500 6 mm ARC. Problemet med den var att Hova har för tillfället slutat att tillverka den. Så jag fick inte tag på den pipan. Efter lite överläggning så bestämde jag mig för att köpa den här istället. För den visste jag fanns på hyllan. Så istället för 6 mm Orken så blev det en 6,5 Grendel i Hova Mini Action. Fick hem den förra helgen. Då var vi och sköt in den i originalstocken. Lite drygt 2 cm träffbild på 5 skott med Federal Fusion färdigladdat. Jag behöver hylsorna så då fick det bli de här. Inte så imponerande träffbild kanske, men för ett helt nytt gevär i originalstock. Pipan låg an i framstocken, så det var vad det var. Men vi ville se hur bra geväret sköt direkt ur lådan. Så under veckan nu så har jag gjort i ordning den stocken som jag hade börjat med till 762-39. Den har ju fått flytta in i ett olycksflassi nu, så stocken hade jag liggandes i verkstaden. Den är ju stålbäddad från start. Bra urtag för pipan, så nu sitter låda och pipa mycket fastlåst. Även jägarmagasin. Så jag har inte löstagbart magasin på den här. Jag tycker inte om det löstagbara till Mini Action. Det ramlar ur hur lätt som helst. På Oryx-chassit där fungerar det, men inte på originalstockarna. Så när jag snubblade över det här beslaget så jag fick jägarmagasin istället, så tvekade jag inte, utan det köptes hem omgående. Jag har även lättat trycket, för det är onödigt hårt original. För övrigt så kör vi med ett Bushnell 3-12 42 Elite Long Range Hunter. Det sitter en Stalon Victor dämpare på. Och jag har ju inlett för Spartan Bipods på denna stocken. Och som sagt, vi skjuter med Federal Fusion MSR. En vanlig liten blyspets. Det här geväret är tilltänkt toppfågel, långa håll, men även med 123 grains Fox Classic kopparkulor så kommer vi nog att jaga lite gris med det, för den når upp i klass 1. Så på 100 meter får vi 2300 joule cirka i anslag, om all data stämmer. Men det ska vi testa fram
så fort jag får hem alla komponenter för det. Men idag då så ska vi se om serien har ändrat sig i förhållande till vad de i helgen som var. Jag hoppas ju att geväret skjuter väsentligt mycket bättre nu. Men tavlan får visa resultatet. Så jag tar ett par testskott och skjuter in optiken, för jag antar att träffläget har ändrat sig ganska markant. Så skjuter vi en femskottsserie efter det. Det behövdes inte korrigering. Skottet sitter på märklapp som jag sköt på, så då drar vi helt enkelt en femskottsserie och ser om gruppen har dratt ihop sig lite grann. Skott nummer 4 ser ut som att jag släppte. Vi drar en femskottsserie till. När vi ändå är här. Ska vi se om jag kommer... Geväret är så litet så det är jättesvårt att ladda magasinet. För brunnen är så tajt. Men där hade vi 4 skott i. Väljer vi en annan riktpunkt. Så lyckas jag att pilla tillbaka patronen. Den drog jag lite höger. Geväret är lite för högt för att sitta i bänk, känner jag. Så jag är väldigt vinglig.
Men magasinet matar fint när det väl är laddat. Och det är noll rekyler här. Det är väldigt trevligt. Nu har jag inte problem med rekylen, men man blir lite stabilare när man vet att det inte sparkar. Så. Då ska jag springa ner och hämta tavlan så ser vi på resultatet. Ska vi se. Serie 1. 4 skott. Jag släppte ju ett som jag sa. Och serie 2. Så geväret har utan tvekan fått en bättre träffbild. Detta är ju fabriksammunition, så det har ju lite grann att säga. Men den första gruppen där var ju helt suverän. Så lite skenar hemmaladdat i den här. Tror jag kan bli mycket intressant. Samtidigt få ett bättre stöd, för det här blev lite för vingligt. Vilket syns på den andra serien. Jag skulle ha haft med H-säcken ifrån TSG Sweden istället, för att geväret legat mycket stabilare. Men det får bli nästa gång. Vi har ett resultat i alla fall. Och någonting att jobba ut efter. Det var väl allt jag hade idag. Så tack för att ni har tittat och välkomna åter.